Ja, jag nämnde Ingrid i före lopp 5 då vi pratade om Queen Elle, att vi hade gjort ett inslag om henne. Och vi träffade Stig och Johansson och följde med och tittade lite grann på Queen Elle och fick bestifta bekantskap med dessa två världsstjärnor, för det måste man väl säga att de är. Stig Å, en av absolut främsta travtränarna i världen, kanske den främste. Och Queen Elle, ja, det är i alla fall travdrottningen för mig. Även om Ina Scott är på väg att bli en likvärdig motståndare, så måste man väl säga att Queen Elle med sina intjänande snart 10 miljoner är ett unikum. Titta på bilderna och njut. Magasinet tog chansen att träffa två världsstjärnor på fredag kväll på Bergsåker. Queen Elle, Stig och Johansson. Stig, om vi går tillbaks, första gången du träffade på Queen Elle, hur fick du för uppfattning om henne då? Hon hade ju svårt för sig då, och det var många, många bekymmersamma varv innan hon satte benen rätt. Och det var ju långt in i fyraårssäsongen som hon hade stora problem också. Det är nu på slut och hon har verkligen slappnat av och hittat en annan rytm, tycker jag. Om man ser till hennes gång så är det lite annorlunda andra hästar. Hon nästan lyfter ju inte benen, hon går väldigt lågt. Mm. Det är ju den typen av hästar som många gånger har bekymmer, men när de klarar av den aktionen så blir de också väldigt effektiva, och det är ju hon verkligen. Den utvecklingen som hon har haft, hon når snart 10 miljoner, var det någonting som du drömde om att hon kunde nå? Drömmer gör man ju alltid, va? Men det var inte realistiskt att tro på det i alla fall i det läget heller. Men som sagt var det en fantastisk utveckling hon har haft. Om man ser till skidåkare så vet man ju att de ofta testar syreupptagningsförmåga och sånt här. Tror du att syreupptagningsförmågan på Queen Elle är annorlunda mot andra hästar? Har hon större lungor eller vad beror det på? Ja, hon har ju naturligtvis en fantastisk fysik överhuvudtaget, va? Och möjligheter att ha en mjölksyratröskel som ligger långt över andra hästars. Och det är många bidragande orsaker till att hon är bättre än många andra på lång distans speciellt, och det finns säkert väldigt många anledningar till det. Om man ser till henne som person, är hon snäll att ha att göra med? Hon verkar ju väldigt lugn och fin. Ja, hon är väldigt behaglig att ha att göra med. Hon är närmast försynt när hon står i stallet och innan hon går ut i loppen och sådär. Och lugn och fin är hon på banan också. Men hon har ju ett verkligen fighterhjärta och ger sig inte första taget. Hur tränar du henne? Hon tränas rätt normalt. Ja, hon går kanske lite hårdare då när man bygger upp henne till de här större tävlingarna som typ Frankrike i vintras. Va? Men annars tränar hon rätt normalt mellan loppen. Blir det ett nytt Prix d'Amérique-besök i vinter om allt går väl? Ja, det hoppas vi naturligtvis. Och som det ser ut nu så finns det väl anledning att tro att det kan bli det också. Lycka till. Tack för det.